PF nummer 2, figuren visar en linje y är lika med kx plus m, den röda linjen, som delar planet i två halvplan. Bestäm linjens m-värde. Så har vi a. Den där är m-värde, så har vi m är lika med 2. B. Bestäm linjens k-värde. Så har vi 1 till höger och sen en halv till vänster. Eller 2 till höger, en neråt, inte vänster, neråt. Så har vi k är lika med negativ en halv vidare. Alltså 2 steg till höger och en neråt. Går man neråt, det blir negativ 1 där, sen 2. Så negativ 1, en halv. C, bestäm linjens ekvation, så har vi y är lika med kx plus n, så har vi y är lika med negativ 0,5x, och därmed 2. D, beskriv en olikhet som beskriver de vita slutna områden i figuren, så har vi y, det vita, så det är ovan på linjen, så det ska vara större eller lika med negativ 0,5 x, och därmed 2.